Waar zijn jullie allemaal dat soort dingen? Simon Wittman, aktad hockeyspelare som har lämnat rinken och är skötare hos Kondra Lugauer Haraboko från ett innerspår. Då är väg galoppinledningen för 4, Everton 3, här fan med min 2 star och Leonardo. Kondra Lugauer lyckas, trots att starten försvarar Rinken och innerspår. Han kommer att öppna 6 Vikings Preacher. Där bakom återfinns 7 Pastor Power, rygg på ledaren 5, Ferry Boko. Han rider ut problematiken när Kondra Lugauer och Haraboko i tätan. Ja, men han är ju grymt startsnabb när han får iväg han rak, som han sa innan, att då har han inte haft några problem att gå iväg. Erik Karlsson kommer inte alls räkna springspåret, det var 7 Pastor Power tyckte jag i vägen för honom att han inte kommer iväg som han ville, men det blev ingen omstart, vi får titta på det där igen senare. Hängande i tredje spår 12 på Chitalia, ledande ett Haraboko har öppnat 500 meter efter kilometertiden 1,12,7. Och Erik Karlsson har börjat släppa ner Torpucci i Italia och får då ett slagläge som två i andra spåret. Tredje ytter 8 minnesdans El Paso, fjärde ytter 11 Green Star, femte ytter 10 Kompis Olifant. Haraboko i täten startade så sent som förra lördag på Solvalla. Det var den tidigare som förstörde den dagen och nu är han pigglare. Ja, han är kanske lite väl pigg i ledningen. Kondan Lugauer låter han springa på lite grann, vill inte ta för mycket i honom. Men han håller jämt torrtempot och halvtempo, så att ja, det blir inte något uppfullat lopp i alla fall. Är det inte en smule skål om att möta? Jo, det är det ju, men samtidigt så banan är ju väldigt fin i alla fall och det har varit fina tider där idag tidigare, men ja, det är kanske lite i vassaste laget. Kommer han att kunna hålla ihop aktionen och travet? Ja, det får vi se, det kan inte jag svara på här just nu. Ja, det är som helt invändigt nu med 6 Vikings Bridge, han håller bort ryggen på 12 Pucci Italia. Ja, det gjorde han. Pucci Italia börjar att stumna här och han valde att köra förbi den på insidan, vilket var kanske ett smart drag. 1500 meter efter 1,12,9. Det är ett högt, jämnt och väldigt friskt tempo. 5 Ferry Boko finns en andra, tredje med Pastor Power, fjärde med 8 Minnesdans El Paso. På vägen i slutkurvan är Taraboko. Ska han klara den sista kurvan? Han dundrar på hela tiden. Han är nere i 0,7 tempo och ökar farten. Det är fantastiskt. Ja, Conor Lugauer sitter ju still i alla fall. Han sitter still och låter sin häst sköta sig själv och han ser fortfarande väldigt snäckig och fin ut. Och nu var det upploppsrakan kvar för nummer 1, Haraboko. 8 Minnesdans El Paso kommer fram som andra. Det är 100 meter till mål och Conor Lugauer är på väg att presentera en ny fantastisk vinnare. Ett Haraboko har vi sett. Ja, det var en liten utklassning nästan också där, och med tanke på att hästen inte, ja, han behövde aldrig begära någonting av hästen. Han visade, han körspöt lite grann på upploppet bara för att påminna honom om att han inte var i målet, men han har inte rört hästen någon gång under loppet och han ser fortfarande pigg ut efter, så att... Snacka om välförtjänta kroppar, ja, som han delar ut. Vilka djur han visar upp! Ja, det är några fruktansvärda djur han har i stallet alltså. Vilken säsong han kommer få kolla Lugauer, det är båda gott. Ja, det var en svettig insats. Han kände jag och de andra ordentligt. Det var inte någon snack om att bästa hästarna av det här loppet. Jösses. Han kör ju så fort. Hästarna springer så. Ja, det var jäkligt bra gjort. Däremot var det ju en solklar omstart. Erik Karlsson bakom 6 Vikings Preacher fick ju inte alls chansen. Bara blundar de när starten gick eller? Där liksom, han är iväg. Är Peter Ingves eller tänker på de som har Pastor Power? Ja, han är framför Adelsson i start. Är det det du menar, Sofia? Du anmärkte på det loppet. Ja, men Erik kommer ju... Men sen var det ju så att Vikings Preacher var inte som han ska idag i alla fall. Han kunde inte följa på bort och långsidan. Erik körde ändå smart invändigt, men kunde inte följa, travade inte bra. Och det här var ju, han var ju nära galopp här också, men Erik redde ut det. Men han var inte alls till sin fördel idag, hästen. Han har sett mycket bättre ut än vad han gjorde idag. Och han hade inte vunnit oavsett om Erik hade tagit det. Det tar inte bort feldomslutet att återkalla start. Nej, det gör det inte. Han kommer ändå inte. Nej, jag var förvånad över att de släppte starten faktiskt. Haraboko, han har ju det här inombords. Det har han visat några gånger, men han har också en som helst att besegra dem. För att nästa dag förlora mot, ja, men i princip knappt i ligan. Det är inte lätt att räkna på och veta vilken sida han vaknar på. Kolla, han är så bara rusar in i mål full fart. Liksom. Ja,
Han är långt ner till resten, men så där kändes det som att han körde ett eget lopp där framme. Och sen får de andra sköta sitta bakom. Men kanske så att det är nästan likadant på Mantrop. Att han inte vill helst direkt utvändigt på sig, utan han trivs bäst när han får löpa på i sitt. Kör och sitt rövis? Ja. Killen ni träffade förra där Simon Mittman, ex-hockeyspelare på hög nivå som valde travet före hockeyn. Och han är med dessutom med och ja, skötaren Simon Mittman, han var orolig inför loppet. Han tyckte att hästen var stressad, mer stressad än vanligt. Sen blev det en omstart och så den här prestationen. Vad var det här, Konrad? Ja, alltså, det var det i första hand var det lite extra klass för att ja, han var oerhört stark. Och jag var faktiskt lite glad för att jag hade rätt. Jag sa innan final, kom jag till det, för att jag träffade på honom för att jag håller honom så pass stark. Att han stör sig mest på sig själv. Och då fick jag kvitter idag, så det var väldigt bra besked. Vad säger du, Konrad, om liksom det läget som du är i just nu här i Sverige som travtränare? Du är hetare än någonsin. Ja, det är bara dagsläget. Det ändrar sig så fort, så det är upp och ner hela tiden. Alltså, jag har just nu väldigt fina hästar att jobba, och de har bra att jobba med och de har jättebra formen. Som sagt, det går så fort så vi nyttar på varje vinst, men som sagt, det ändrar sig oerhört fort. Varför blev du travtränare från första början? Ja, det är enkelt, för jag älskar de hästarna och pappa lärde mig att köra med hästarna och jag tyckte det var det roligaste som hästar finns. Och ni har ju ett familjeföretag dessutom, Konrad. Det är ju din son och din kusin och din sambo. Vad säger du när du har landat lite i det som Campo Bahia visade här tidigare under dagen? Ja, alltså, Maja, först och främst är man naturligtvis lite lättad för att träning är träning och lopp är lopp. Och vi har lite på känslan att han har utvecklats lite och fick en bra bekräftelse idag. Så nu hoppas vi bara att vi har lite tur, så blir det säkert bra. Har du haft någon häst i närheten av Campo Bahia? Ja, i närheten har jag haft på stycken. Alltså, jag vill inte glömma Copa Beach. Han var med i utloppet. Han slår och väntar lite. Så då måste Campo först ut. Men alltså, talang tror jag har han haft. Är han den bästa som jag har haft. Grattis. Ja, tack för det.